Hej! Hej! Idag ska vi testa era äckligaste smakkombinationer. Ja, och vi är så fruktansvärt pepp och lite så redan nu. Jag mår lite illa redan nu faktiskt. Jag vet ju att hon ska äta någonting som hon inte har ätit på 10 år. Bara en sån sak. Och det gör hon för er skull. Mm. Men vad hon ska komba det med, det är ännu vidigare. Fy tusan. Det var så jävla vidrigt. Vilken jävla buffé vi har slängt upp. Det är några saker som man direkt känner att så här. Men vi tänker oss såklart att ni har ju tipsat oss om det här för att det låter så att säga äckligt men ska vara väldigt gott. Mm. Intressant. Jag vill sitta på den där sidan. Okej, okay, ja. Det biter. Här är min snyggsida. Ja, såklart. Jag visste det. Då ska vi börja med popcorn och ketchup. Nu gör jag så här bara. Är du med? Kör vi. Popcorn. Oj. Intressant. Och ketchup. Inte så dumt ändå. Nej, det här... Det går ju lite av alla de här goda smakelementen. Det är sött, det är salt, det är krispigt. Nej, jag gillar det här. Mm, det var inte jag tycker inte det var dumt. Det ska vi bjuda på nästa gång vi får gäster. Varmt välkomna. Okej, okay, nästa. Ska vi smeta in 2 hamburgare med jordnötssmör? Ska du säga vad det är vi ska göra? Ja, då ska vi äta en god hamburgesas med crunchy jordnötssmör. 1, 2, 3. Oh la la. Jag vill ha rikligt med jordnötssmör. Ja, och det är lite den här torra sträva känslan. Och hamburgaren i sig är ju liksom torr från början. Det är egentligen det enda som talar emot det här då. Ja, det blir jävligt mycket strävt i munnen alltså. Mm. Men jag säger så här, inte så äckligt. Nej, alltså medel känner jag. Varken bu eller bä. Bra. Du måste också tvätta dig. Jag är runt munnen. I giperna, ja. Moa klipper in här nu så vi får se. Mamma får hjälpa dig. Göra det rent. Jo, jag är glad så länge du inte spottar först liksom. Nej, just kör den. Nu är det Oreos och saltgurka. Ja, vi tog... Nej, men vilken fail! Jag trodde att det var stora storlekar, men det är det ju inte. Oreos... En liten macka. Heter det Oreos? Oreos. Och saltgurka. Nu kör vi. Ett bett. Oj. Jag tyckte jättegott. Ja. Det här påminner om en rysk förrätt som är saltgurka som man drar i honung. Nej, det gör det inte. Minus crunchet. Det är mest spontana honung, Martin. Alltså. Men det påminner... Nej. Jag tyckte inte det här var dumt. Det gör inte det. Jag är nu taggad på... Du får ju bestämma, men den här falukorven, vad ska den till? Falukorven är gott. Med filmjölk och briost. Ska ta den då? Vad sa du nu? Så, snyggt. Har du. Har vi visat hur det ser ut. Kall falukorv med fil på toppen och ja, och ytterligare på toppen då. Briost. Briost. Så kör vi. Hej då. Nej, det här var inte gott. Vad fan kan du äta? Nej, det här var inte gott. Vad ska man säga? Man gör som man vill, men hardcore, om du ska vara hardcore, då sväljer du. Okay. Gud verkligen. Nej, men det här var vidrigt. Ja, alltså, det var inte gott. Det var vidrigt. Ska vi testa det som du... Alltså, jag vet vad du pratar om. Du pratar om det här. Då ska vi tillägga att Sara, alltså hon gillar inte banan överhuvudtaget. Alltså jag måste ju säga att det är otroligt läckra aptitretare. Så det kan hända att vi bjuder på det här också nästa gång vi får gäster. Vi får se. Det är helt enkelt banan med lindad bacon runt omkring. Inte dumt. Här har vi återigen. Kommer tillbaka till det. Sött och sälta. Alltså, vet du? Det här tyckte inte du var dumt. Jo. Nej. Det enda jag kan säga är att baconet faktiskt kamouflerar bananen rätt så bra. Det var äckligare med det föregående grejen. Och då är utgångspunkten att hon inte ens tycker om banan. Nej. Så du som har tipsat om det här, du är ett fucking geni. Verkligen. Okej,
Ja, gud, alltså det finns, alltså nu undrar ni sig så här, den här står här och liksom bara väntar på. Men det är inte det silver. Grand finale. Det här är grand finale. Okej, nu är det kanelbulle med kaviar. Så, ja. S som är Zara. Nej, S som är smaktest. Ja, men jag tänkte du sa ju Zara, det är Zeta. S som det blir ju Sara. Snyggt. Skål. Då presenterar vi kanelbulle med Kalles kaviar. Ja, men sluta och ha så god min. Du tycker inte att det var gott. Nej, det där går inte på. Ja, men fint. Men vet du vad? Det är så här fisksmak som bara genomsyrar hela alltet. Ja. Nej, som sagt, jag gillar ju kaviar. Jo, men du föredrar den här kombinationen. Nej, det gör jag inte. Men det är inte svinäckligt. Kanelbullen drunknar i kaviar. Det smakar mycket kaviar. Ja, den tar över fullständigt. Så. Det är mest fiskägg i munnen. Så, om så kan man ju beskriva det också. Den tar upp. Ja, det är rom. Eller som du skulle säga, rom. Rom. Alrighty. Vad går vi vidare med? Då är det avokado och choklad. Avokado och choklad. Nu har man ju testat så mycket, nu man liksom, man har ju ångan uppe, ingenting är känns ju konstigt. Jag skulle säga att man är bedövad i gommaseglet. Mm. Vadå, gör vi det här då? Vi gör en liten sån här urgröpning, eller? Vad tror du om det? Får jag i sked? Varsågod. Jag tänker mig att det också kan vara lite avgörande vad man väljer för choklad. Nu jobbar vi 85% i. Då får jag ge er ett tips. Ja, okej. Okay. Jo, vi ger er choklad med avokado. Det var slätstruken. Det här var jättetråkigt. För att vi väljer 85% i choklad. Och den är så... Mör. Den är så bitter. Just det. Så du får liksom ingen avokado. Det är också bara... Nej, jag skojar. Du gör inte. Hon tycker att jag är bitter. Men jag sa det med då är det grand finale. Nej, det är det. Var vi inte. Vad tur att du håller koll. Och då är det ju das kolasås. Och grillkrydda, ja. Så du får jobba grillkryddan. Men det är det här som är konstigt. Det är grillkrydd. Den ser ju ändå trevlig ut. Ja, varför inte? Typ. Oj. Jag är ingen fan av när det blir för sött. Men det här... Oj. Ja, jag tror man måste ha mycket krydda. Det här var inte dumt. Nej. Det här var inte dumt. Det var väldigt gott faktiskt. Nu kan jag rekommendera. Ja! Så. Man skulle också kunna lägga en liten oststrimma på. Det skulle man. Ja, så. Det känner man ju direkt. Mm. Men också vaniljglass i botten med digestiv, kolasås och grillkrydda. 100%. Känn på den. 100%. Har vi bara en kvar? Ja. Helvete vad tråkigt. Och den kommer från frysen. Vaniljglass. Den här är märklig. Det är liksom en släng av midsommar kombinerat i en och samma tallrik. Vi ska alltså äta senapsill med vaniljglass. Det är bara jordbarna som saknas. Ja, vilket också är så vidrigt. Hej! Men sluta nu, du tycker inte det är gott. Det är sillen lite grann, jag ska se om man bara tar sås. Alltså senapsil. Okej. Senapsilsåsen och vaniljglassen. Jag tycker inte det är dumt. Jag tycker inte det är dumt. Sillen tar över. Tycker jag. Ja, men det är också hela konsistensen tillsammans med den frusna glassen. Du kan inte tycka att det var gott. Det här var vidrigt. Nej. Jag gillar det mesta. Sluta försköna. Det här var vidrigt. Fy fan alltså. Jag måste bara ta det här som du sa. Lite brie, lite vaniljglass och grillkrydda. Jag slänger in en bonus. Då blir det lite sån här på också. Det är jättegott. Vad gör du nu då? Nu blir det vaniljglass med soja. Håll den. Ska jag hälla på. Okej. Ska du ta den här då? Du tar den. Jag tar den. Så tar jag nästa. Vaniljglass med soja. Bonusklipp. Det var vidrigt. Var det? Nej, men det var så jävla vidrigt. Det ser jag fram emot.
Det var inte gott. Var det inte? Det var någon som skrev att åh, det smakar som lakrits. Nej, det gör det fan inte. Nej, det var så jävla vidrigt. Det var inte gott. Det bara sköt åt olika håll. Det fanns inget kittlande i det överhuvudtaget. Alrighty. Ja. Jag säger i alla fall att min 100%iga favorit, digestiv kolasås med grillkrydda på. Jag instämmer. Det var vidrigt gott. Vidrigt gott. Äckligast. Jag är säker på att du håller med, Sara. Vi behöver inte ens. Falukorv, kall, filmjölk, toppat med brios. Ja, vidrigt. Det var inte bra. Det var inte gott. Det var katastrof. Då säger vi tack för att ni har tittat. Vad kul att ni kikar, tycker jag. Ja, prenumerera gärna, gilla, kommentera vad ni vill se. Ja, exakt. Gärna mycket kommentarer. Vill hör dem vad vi säger nu. Förmodligen inte. Nej, men kommentera. Och säg vad ni vill se mer exakt. Av oss. Så är vi er till mötesgående vad det gäller detta. Kanske. Ja, kanske ska vi tillägga. Vi säger adios. Puss puss.